Hallå hallå och varmt välkomna hörni till en ny spännande video. I dagens video så ska vi ta och organisera lite grann här hemma. Och vi ska framför allt fokusera på den här garderoben som jag filmar just nu här uppe i hallen. Så det här är ju katternas rum egentligen brukar jag säga. Och det innebär också att vi har den här garderoben till katterna. Så vi har massa kattleksaker, vi har lite kattmat och sånt här. Men grejen med den här garderoben hörni, det är att jag har aldrig organiserat den under tiden som jag har bott i det här huset. Alltså jag har aldrig ens städat här inne. Så det ser liksom inte så där jättebra ut. Och jag tänker att vi behöver hitta ett bra organiseringssätt. Eller liksom, ja, vi behöver strukturera upp den här garderoben så att det blir mer optimalt. För att nu har vi liksom kattleksaker på dörren, på väggen, på golvet, uppe på någon hylla som vi har i den här garderoben. Så det är liksom inte organiserat. Och jag vill ju egentligen inte att det ska se ut så här. Så idag ska vi ta och fokusera på det här utrymmet och få det riktigt snyggt och organiserat. Och jag kommer börja med att plocka ut allting ur den här garderoben. Så bort med alla kattleksaker. Det ska vara helt tomt. För då kan vi jobba med det här utrymmet så att vi får fram ett helt nytt system. Alltså jag vill ha en helt ny struktur på saker och ting så att vi organiserar upp det. Och det blir helt, ja, ordning och reda helt enkelt. Så det tar vi och börjar med. Okej, nu har jag tömt garderoben. Så här har vi alla kattleksaker och kattmat och allting. Och så här ser ju då garderoben ut. Så här är vårt gamla golv förresten. Den är lite så röd-orange typ. Så det här golvet har vi alltså här under. Men just nu har vi ju ett grått golv ser ni. Och det här är bara dekorplast som vi har satt på golvet och det har hållit förvånansvärt bra. Vi har haft den här i kanske 3 år nu tror jag faktiskt. Och den är fortfarande fin. Men ja, det där är golvet som är under där och så här ser det alltså ut i garderoben nu. Vi har en gammal sladd som går där som inte leder till någonting så den ska jag ta bort tänker jag. Och sen så ska jag bara ta och städa ur garderoben för att ja, det är mycket damm och sånt där så jag ska dammsuga lite grann och damma helt enkelt. Så det tar vi och gör nu. Så jag tar bara en vanlig rengöringsspray och så sprayar jag ner ytorna här inne i garderoben. Så jag sprayar av golvet och så sprayar jag av hela det här hyllplanet som ligger precis ovanför golvet. Och så tar jag bara en trasa och torkar av allting. Och det var väldigt dammigt hörni så jag får byta trasa och ta liksom nya trasor hela tiden. Här kommer katterna också och ska inspektera såklart. De får ju godkänna för det är ju som sagt deras garderob.
Men nu när katterna har inspekterat klart och godkänt den nedre delen av garderoben så kan vi ta och fokusera på den övre delen av garderoben. Så jag tar bara min trasa och torkar av här uppe också, för vi har en stång här och den var väldigt, väldigt dammig. Vi har också ett litet hyllplan här och här hade vi massa olika saker som jag aldrig har sett eller ens rört under de här 7 åren som jag har varit tillsammans med Magnus. Så jag tänkte så här, okej, har vi inte rört de här grejerna på 7 år så behöver vi dem inte. Så jag tar bara och rensar ut dem, alltså slänger dem typ. Det var så här spikar och lite knappar och typ någon plastpåse och lite så här massa random saker. Men ja, nu tänker jag att vi kan ta och fokusera på själva organiseringen av garderoben. För nu har vi faktiskt städat och rensat ut alla saker. Hörrni, jag hittade precis lite sån här dekorplast som vi har på golvet här i hallen som jag tänker att vi kan sätta in i garderoben också. För varför inte? Det blir lite mer enhetligt ju när golvet där inne matchar golvet här ute. Det är en liten detalj, men varför inte när vi ändå har såna här övers som bara ligger liksom och skräpar. Kan vi lika gärna använda upp allting, eller hur? Så jag kanske ska ta... Jag vet inte om jag ska börja med de här små bitarna kanske och lägga in det där. Ni ser, vi har typ något annat golv här också. Alltså det är typ något gult golv eller någonting, jag vet inte. Eller det kanske inte är ett golv. Nej, det här är typ som en matta bara. Oj! Men varför är den där? Alltså den ser ju, om det låter i bakgrunden så är det diskmaskinen som är igång. Men den här ser ju inte direkt fräsch ut så... Ja, men den kan vi ju ta bort istället. Eller hur? Kolla. Så där. Nej, men titta. Den ser ju liksom inte alls fräsch ut. Och då har jag ändå precis rengjort här inne. Så. Ja, men vi tar ut den här mattan. Och sen så försöker vi lägga dit lite sån här dekorplast istället. Okej, golvet är nu på plats ser ni, så nu matchar det lite mer in i garderoben här. Jag satte även lite på den här lilla hyllan eller vad det är också, just så att det blir lite lättare att torka av i framtiden. För det var ju bara en plywoodskiva innan och det är inte så lätt att torka av det med en trasa liksom. Så nu blir det lite mer enkelt att hålla det städat här inne sen. Men ja, nu är den här garderoben egentligen klar för att faktiskt börja organisera, vilket är det roligaste. Och jag har ju då lite olika organiseringsgrejer som vi köpte ganska nyligen som jag tänkte att jag skulle ta och organisera med. Och de är här inne i vardagsrummet. Så här har jag en påse med... lite saker som vi köpte här om dagen. Så den här tänker jag. Oj, oj, oj. Ja, bra, duktig. Den här tänker jag att vi ska sätta upp. Det är en sån här hängande förvaring. Vi har en sån här modell fast en som är lite bredare. Så den ska vi ta och hänga upp tänker jag. Och sen... Hej Randis! Du är nyfiken. Sen tänkte jag ta den här också kanske. För jag har lite sladdar och sånt där. Som jag tänkte att man kan ha i de här fickorna liksom. Som jag ska ta och hänga upp, tror jag. Sen har jag även lite sån här kardborreband som man kan fästa runt sladdarna. Så ja, vi börjar väl med att packa upp den där. Och se om vi kan försöka organisera allt det här på något bättre sätt. Gud, hur det ser ut här hemma just nu alltså. Ja. Men en sak i taget. Okej. Okay. Woo!
de här är faktiskt väldigt bra alltså. Nu ska vi se om vi kan hänga upp den här också. Okej, vad tror vi om det här? Jag tycker att det där ser riktigt snyggt ut. Alltså mycket mer organiserat. Verkligen. Eller ja, jag har ju inte lagt in någonting än så. Men jag hoppas att det blir, jag tror att det blir väldigt mycket bättre än vad det kommer, än vad det var menar jag. Men nu ska vi gå och lägga i lite saker här. Jag ska ta fram alla de här sladdarna som jag pratade om, eller kablarna. Och lägga i dem i de här facken tänker jag. Och ni ska få se hur det ser ut just nu. Alltså vi har massa kablar som liksom är intryckta i en låda. Så i den här lådan ser det ut så här. Och det här är inte så nice tycker jag. Det är så här, det är liksom verkligen bara intryckt. De här sladdarna så. Vi ska ta ut det här. Och sen ska vi försöka få det att bli lite mer organiserat. Är planen. Det här tycker jag om också. Att jag har skrivit liksom. Vad står det? Rakapparat. Så man vet vad de går till också. Nu ska ni få se någonting väldigt spännande. Eller någonting som jag är väldigt exalterad över. Och det är min batteriorganiserare. Den här köpte jag för ett tag sedan. Men jag har faktiskt inte invigt den riktigt än. Så det här gör mig lycklig. Jag blir väldigt exalterad över sånt här. Och jag har letat efter någonting sånt här till våra batterier. För tidigare så hade vi alla våra batterier i en låda bara. Typ. Alltså vi bara slängde ner batterierna. Och det var ganska organiserat ändå. För att det var liksom bara batterier i den lilla lådan. Men de stötte ju i varandra. Och det ska de ju helst inte göra. För att då kan de laddas ur snabbare. De kan börja läcka och gå sönder liksom. Och det känns ju väldigt onödigt. Så nu har jag köpt en sån här så att vi kan organisera dem var och en för sig. Så det ska vi ta och göra nu. Planen är att jag ska lägga in den här alltså inne i den där lilla garderoben som vi håller på och fixar. Så vi gör det här först och sen så kan vi ställa in den i garderoben. Så, ni kanske vill se hur den här ser ut på lite närmare håll. Jag tänkte att jag ska visa upp den här i min nästa organiseringstipsvideo för jag är väldigt exalterad som sagt. Men ni kan få en liten sneak peek nu liksom hur den ser ut. Så ni ser att det är jättemånga olika fack så här. Alltså man får verkligen plats med alla möjliga typer av batterier. Ja, wow, wow, wow. Men upp till bevis egentligen. För jag har ju som sagt inte riktigt invigt den än. Nu så ska vi ta och göra det här jag tänkte. Oj vad kort den här var. Så jag ska ta och lägga ner alla batterier här.
Wow, wow, wow. Min alldeles egna batteriorganiserare. Ja, vi har inte så jättemånga batterier egentligen, men tillräckligt många. Vi har köpt såna här uppladdningsbara batterier som kan vara bra att ha. Ja, wow, nice. Det här är allting som vi har för tillfället. Den här ska vi ta och lägga in nu i garderoben. Oh, gud vad störande att det har blivit så här. Alltså det satt en sån här klisterlapp förut på här som jag ryckte bort. Men nu är det en massa klister kvar, ser ni. Ja, det får man ta bort vid senare tillfälle. Så, jag tänker att den här får gå högst upp där på den där hyllan. Det tror jag blir bra. Så vet vi vart de batterierna är någonstans. Trevligt, trevligt. Okej, hörni, är det dags att ta tag i det här nu då kanske? Vilket förmodligen är typ det viktigaste. Eller vad säger du om det, Mortis? Ha? Vad säger du om det, Mortis? Vi har den här. Vilket är en... Oj. Vilket är en gammal tub, typ. Som jag har fått en poster i när jag köpte en poster en gång i tiden. Magnus har gjort ett litet hål i den här. Som jag tänkte att man kunde... Ja, jag tänkte att vi ska återanvända den här. Och liksom sätta den här i någon krok här. Vi har en krok på dörren. Och sen lägga alla kattleksaker där i. Alltså alla kattleksaker som har... Ja, som ser ut så här. Som har långa spön liksom. De tänker jag att vi kan ha i den här. Så får vi se. Vi är officiellt klara med organiseringen här inne i garderoben. Så här blev det. Så allra högst upp på den här hyllan så har vi ju då våran batteriorganiserare här. Och vi har någon liten puff eller filt typ till katterna. Och här har vi ju då alla våra sladdar, såna här USB-kablar och sånt där, extra mobilladdare och grejer. I den där och här har jag ju då massa kattleksaker. Och det var ganska nice för att det är liksom en i varje. Så det är väldigt organiserat, lätt att ta den man vill ha. För det här är sådana som man alltså kan byta om man vill. Men ja, där är de. Och här längst in har jag väldigt långa kattleksaker. Alltså väldigt långa spön som hänger där. Och sen på dörren så har vi ännu mer kattleksaker. Och den här blev faktiskt riktigt, riktigt bra. Väldigt lätt så här när man öppnar dörren och bara lätt kunna ta en sån här kattleksak liksom. Det här är de som de använder mest, vilket är alltså deras favoritleksaker helt enkelt. Så de är i den där och även här på dörren har vi två stycken extra som hänger. Och här nere då. Här har vi då kattmaten. Så här har vi Mortis kattmat och Rans kattmat. Alltså torrfoder kattmat. Där. Här är Rans. Och Mortis får ju special för hans njurar. Och här har vi ju då aktiveringssaker. Så den här som man kan ha torrfoder i. Nu så använder vi inte den lika mycket. Just för att
kan ju inte äta samma mat, så det är lite svårare nu. Och sen har vi den här också. Som de kan, ja, vrida och vända på för att få lite godis typ. Så. Alltså verkligen stor skillnad om man jämför med hur det var innan. För då var det ju väldigt mycket mer kaos. Nu vet vi ju liksom verkligen vart allting är någonstans. Så I like that very, very much. Riktigt, riktigt bra tycker jag att det blev. Vad säger du, Rand? Är det godkänt? Nu ska han undersöka allting här. Det blev väl bra, älskling? Det blev väl bra? Ja, det är din kattmat där i. Ja. Åh, gud vad du kämpar. Jaha. Ja, det är inte matdags än, älskling. Det är inte matdags än. Nej, du får vänta lite. Ja, men wow! Så bra alltså! Riktigt nice! Tusen tack hörni för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni gillade den. Vi ses i nästa video. Jag har inget mer att säga. Hej då allesammans!